Hjördis och mamma får vänta i ett väntrum. Alla i väntrummet är clowner. De får vänta länge, länge. En flicka ser orolig ut. Pappa klappar henne på kinden. Hjördis tar upp en smörgås. Nej, nej. Hjördis är jättehungrig, men hon får inte äta. Eftersom det är viktigt att magen är tom när hon ska sövas och opereras. Annars kan hon må illa och kräkas. Margot lägger tillbaka smörgåsen i väskan